Många kanske uppfattar det som ett icke-moment, men det är ett viktigt moment och inspektören lägger stor vikt på det här. Men det är en sak som skiljer sig lite på järnvägsövergång och vanliga korsningar ändå. För om du kör på det sättet på ett körprov, ja, då riskerar du faktiskt att bli underkänd på uppkörningen. Hej, Rune Wåhlin heter jag. Jag arbetade tidigare som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov i Uppsala. Under min tid där så bedömde jag mer än 5000 körprov för behörighet B. Då satt jag i passagerarstolen och tittade på aspiranten och hur den betedde sig här när den satt bakom ratten på körprovet. En järnvägsövergång kan också kallas för en plankorsning. Och det är då när järnvägsspår möter en körbana för bil- eller cykel- eller gångtrafik. En järnvägsövergång kan vara obevakad, det vill säga det sitter varningsmärken bara på platsen. Eller den kan vara bevakad och då finns det bommar och då kan det finnas lampor, blinkande lampor. Att träna på att förbereda sig för att köra i en järnvägsövergång kan ju vara lite knepigt beroende på att där du befinner dig, där du bor så att säga, så finns det inte så värst många järnvägsövergångar. De finns liksom inte överallt. Vissa orter har ju ingen järnväg överhuvudtaget. Så här får du försöka vara lite kreativ och försöka ta dig till platser där det finns järnvägsövergångar. Om du övningskör på en trafikskola till exempel, ja då kommer de se till att du får en heltäckande utbildning. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafiko så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så, ladda ner appen idag och kom igång direkt. Kör du privat så att säga med din egen, kanske någon vän, släkting, förälder eller liknande som handledare. Ja, då måste ni tänka till självklart så att ni inte missar det här momentet. För när det kommer till körprovet så är det här ett av de olika moment som kan komma ingå på din uppkörning. Inspektören tittar ju på ett antal olika saker när det gäller körning i en järnvägsövergång. Jag skulle vilja säga så här att tänk dig en järnvägsövergång men du byter ut det mot en korsning istället där du har väjningsplikt. En korsning kan se ut på olika sätt. Det kan vara en väldigt skymd sikt, det kan vara god sikt. Men om du har väjningsplikt så är det alltid du som ska anpassa din körning efter omständigheterna, efter siktförhållanden och efter trafik i korsningen. Och självklart är det så förstås att kommer det ett tåg, ja då stannar du ju. Det är ren självbevarelsedrift. Men du ska också visa att du faktiskt är uppmärksam på att du kommer till den här situationen. Därför att många har under körning vid järnvägsövergångar så har de kört som att de inte fanns överhuvudtaget. Nonchalerat risken med att passera en järnvägsövergång. Kört med tunnelseende rakt fram, inte sänkt hastigheten, inte haft bromsberedskap, inte tittat om det kommer något tåg överhuvudtaget. Och tyvärr faktiskt så är det så att det är några personer varje år som omkommer i kollisioner med spårbunden trafik. Så de här bommarna, det kan även vara vid signalreglerade övergångar som det faktiskt händer olyckor mellan personbil och spårbunden trafik. Varför då tänker du? Det finns ju bommar och signaler och alltihopa. Ja, visst gör det. Men all teknik fallerar ibland. Det händer då och då att signalerna, bommarna inte fungerar. På samma sätt som ibland bommarna kan stå nere fast det inte kommer något tåg på grund av tekniken strular. Så kan det motsatta också vara att det kommer ett tåg fast bommar och signaler inte reagerar. Så när du ska passera en järnvägsövergång, oavsett om det är på övningskörning, på uppkörning eller efter att du har fått ett eget körkort, så var medveten om att det faktiskt finns en risk och visa att du är uppmärksam. Visa att du tar ner hastigheten utifrån sikten på platsen. Det är nämligen så här att en järnvägsövergång i stadsmiljö till exempel, där det finns det finns byggnader i närheten som begränsar sikten. Där måste du visa att du kan ta ner farten tillräckligt bra för att hinna se om det kommer ett tåg
och faktiskt hinna stanna om det är så att tåget kommer. Ute på landsbygden, du kanske har en järnvägsövergång som passerar över ett stort fält här. Du har god sikt i både vänster och höger. Ja, då behöver du inte ta ner hastigheten egentligen. Då räcker det med att du visar att du faktiskt tittar på längs spåren till vänster och höger, så om du kommer något tåg eller inte, och gör inte det, ja då fortsätter du bara köra som om ingenting hade hänt. Så inspektören kommer ju förstås att bedöma din körning över järnvägsövergången utifrån de omständigheter som finns på platsen där järnvägsövergången är. Och hur ska man då köra över en järnvägsövergång? Ja, som jag sa då, har du väjningsplikt så måste du ju köra därefter. Du ska visa att du faktiskt tänker stanna om det är så att situationen kräver det. Det gäller i korsningar med huvudled, det gäller i andra platser där du har väjningsplikt, det gäller i högerregeln och det gäller på järnvägsövergångar. Men det är en sak som skiljer sig lite på järnvägsövergång och vanliga korsningar ändå. Inte bara då att det här rör sig om spårbunden trafik, utan det gäller att hur du sen ska ta dig över järnvägsövergången. Du ska nämligen se till att ta dig över, när du har sett att det är klar sikt, att det är okej att köra, då ska du ta dig skyndsamt över. Du ska alltså inte krypköra över korsningen. Eller köra ut på rälsen och sen titta till vänster och sen titta till höger och sen ska du hitta rätt växel och så ska du ta dig över. För om du kör på det sättet på ett körprov, ja, då riskerar du faktiskt att bli underkänd på uppkörningen. Det här är ett av de vanligaste felen faktiskt, tillsammans med att man inte tittar eller anpassar hastigheten överhuvudtaget. Att det tar för lång tid att ta sig över järnvägsövergången. En annan sak som förstås är viktig med i sammanhanget, det är ju att om du kommer fram till en järnvägsövergång, det är skymd sikt, du måste sänka hastigheten ordentligt och du kör en manuellt växlad bil. Då måste du ju faktiskt se till att ha rätt växel när du ska ta över järnvägsövergången. För risken är att du hoppar ut och får motorstopp ute på spåren. Och det är ingen behaglig känsla för varken dig eller för inspektören. Så se till att du har rätt växel också när du ska passera järnvägsövergången. Hur vanligt är att man blir underkänd då? Inte så supervanligt egentligen. Eller ska jag ställa frågan så här egentligen? Kan man klara körprovet även om man gör en halvtaskig passage över järnvägsövergång? Så är svaret är ja, det kan du göra. Ditt sätt att köra i järnvägsövergången vägs ju in tillsammans med alla andra moment under körprovet. Så kanske är det så att det andra är så pass bra att inspektören tycker att det räcker att lyfta fram det här vid avslutet och säga din körning är godkänd, men tänk på det här med järnvägsövergång. Tänk på att vara skyndsam, ta det över snabbt och titta lite bättre när du kommer fram till järnvägsövergången och inte bara kör rakt över den. Men är det så att du kör i blindo så att säga och inte verkar ens registrera att järnvägsövergången finns där, då är risken stor att din körning blir underkänd, även om det är så att det andra som du gör är väldigt bra. Så det här är ett moment som är viktigt av många olika sätt, och framförallt så har det ju med trafiksäkerhet att göra. Trafiksäkerhet och riskbedömning helt enkelt. För finns det någon plats där finns en risk att kollidera med ett tåg, ja, då vill jag i alla fall undvika att hamna i den situationen. Så jag hoppas att du tänker på samma sätt som jag och övriga trafikanter. Så sammanfattningsvis om körning i järnvägsövergång då, så ska jag vilja säga att leta upp, finns det inte i din omedelbara närhet där du brukar övningsköra, så se till att lägga lite tid på att åka till en plats där du kan öva på det här. Och finns det möjlighet så se till att försöka öva på sådana här platser som skiljer sig i utformning vad gäller sikt exempelvis. Det här är ett viktigt moment som det är noga att du övar ordentligt på och inte glömmer bort det, bara för att det känns, många kanske uppfattar det som ett icke-moment, men det är ett viktigt moment och inspektören lägger stor vikt på det här. Så öva på att anpassa din hastighet i en järnvägsövergång utifrån platsens förhållanden vad gäller sikt framför allt. Se till att du har rätt växel när du ska över och att du tar dig över skyndsamt. Och se till att aldrig bli ståendes på spåren. Det här är en viktig sak faktiskt. För att är det så att du bedömer att här finns det en risk att det kanske är kö på andra sidan järnvägsövergången.
Jag vill bara ta upp det här också när jag ändå kommer på det. Är det lite köbildning på andra sidan järnvägsövergången, då är det ju väldigt viktigt att du ser till att du inte blir ståendes mitt på järnvägsövergången. Du har trafik framför dig, du har trafik bakom dig, du kommer ingenstans. Du sitter lite i en fälla där och jag skulle vilja kalla för en risk för en dödsfälla. Så öva på det här. Öva så mycket du kan och så mycket du har möjlighet till. Och sen ser du till att du sätter det här på körprovet när du väl kommer dit. Så lycka till med din körning i järnvägsövergång och lycka till med din uppkörning.